en liten sång här från mig till er då. Min säng i mitt ungkarsrum och förbannar min mor att jag inte föddes dum. Min enda chans är att få besked om att få komma till en witchen logoped för. Jag ringer till att jag vill sälja 60 till en databas. Om inte fansen spelar det någon roll. Om man låter som ett kolmålstroll. Det är så svårt att vara en Don Juan. Om man låter som ett barnprogram. Och en butiken, den kommer liksom av sig. Du är ibland, ja det låter inget bra. När man är en kvinna med storm vill ta. Och du så inte smeka eller kyssa hennes höj. Om du inte som en mottalare böj. För vinar och ryssar och Linköpings bor. Vi har det värre än du någonsin tror. Och det blir ingen raj raj och donna med släkt. Och du har en ful dialekt. För vinar och ryssar och Linköpings bor. Vi har det värre än du någonsin tror. Och det blir ingen raj raj när lampan är släkt. Har en ful dialekt. Hallå, hallå bloggen. Ja, jag har ju precis pluggat klart lite då. Det har väl gått lite halvdant, men jag har ju gjort det jag kunnat då, så att säga. Första gången jag videobloggar, jag vet inte riktigt vad ni tycker. Ni får gärna skriva kommentarsfältet om ni vill att jag ska fortsätta. Även göra lite egna låtar. Jag kan nämligen skriva lite eget annars om ni vill det. Jag är lite poetig och finurlig sådär. Nej vars. Hoppas ni har en bra kväll. Och om ni inte har det så hoppas jag ju att det här gör er en kväll så att det blir lite lite bättre då. Puss och godnatt på er då. Puss puss. Hej då på det. Hej då. Hej då på det.